Vi är till teater igen. Alltså vi är det bästa place lite om lite. Vi startar ny teater 10 minuter och det startar. Vi är det bästa place nu. På krysset alltid teater är full med människor. Därför är det viktigt kan man lite tillägga hvis du vill vara det bästa place. Alltid där är spännande till barn, till vuxna, till alla slags människor. Det är alltid en spännande upplevelse där. På Krutstokt alltid är aktivitet. Lima är det aften, natt eller det alltid är aktivitet. Vill du gärna resa billigt och uppspara massa rabatt på din Krutstokt kan på min hemsida se vem jag är, registrera dig och vi ses i klubben. Mer information angående Krutstokt genom min hemsida. Vi ses där.